Välkomna till helgmålsbön från Hamnkyrkan i Klintehamn. Imorgon är det den andra söndagen efter fastan. Temat är den kämpande tron. Bibeln är ju full av berättelser. Det kan vara fantastiska ting och mirakler och hav som delar sig och berg som skakar. Det är krig och svält och elände. Stora ting. Men ibland så kommer det en sådan text som vi får höra på söndagen om den kananeiska kvinnan. En så otroligt jordnära berättelse som skulle kunna utspela sig här och nu. Det är alltså en kvinna som kämpar för sin dotter. Och har vi levt ett tag så vet vi ju att, eller känslan jag har, att det finns kanske fler mödrar som kan verkligen förvandlas till tigrinnor när det gäller sitt eget barn. En extra kraft, de riktiga superkrafterna. Och här är en kvinna som inte ens tillhör Jesus judiska folk. Det är därför han är så tveksam. Och tveksamt blir det också att läsa en sådan berättelse när han först säger att han inte är till för dem. Alltså alla andra utanför Israel. Det känns lite drygt vid första läsningen. Men man får ju komma ihåg att det här utspelar sig för länge sedan. För en helt annan läsarkrets än 2021 i Sverige. Men om vi hoppar över det. Vad är det som kommer ut ur den här berättelsen? Hon gör ju allt för sin dotter och hon ger Jesus svar på tal. Hon lyckas sig faktiskt få honom att ändra sig. Kanske är det så att Jesus vill att hon ska bli ett exempel genom att inte ge upp. För att visa upp och säga till alla andra som lyssnade på vad som skedde. Men hon ger sig inte. Det tar jag med mig. För det är inte alltid enkelt att veta vad som är rätt och riktigt. Och vad man behöver och inte behöver. Typiska tankar man kan ha med sig under fastan. Vad är viktigt? Och här är det så otroligt uppenbart och som vi säkert kan känna igen oss i. När man kämpar och slåss för sitt barn. Kom igen nu Jesus. Hjälp henne. Och det är ordväxling mellan dem. Han går med på det. Så 1-0 till den kananeiska kvinnan. Inte för att det var en tävling. Men hon gav inte upp. Jag hoppas att vi alla. När vi kämpar med vad vi nu än har att kämpa med. För det har vi alla. Någon gång. Ibland länge. Ibland en kort stund. Det är att vi delar med oss av det också. Inte bara det som är glatt och trevligt. Utan med exempel hos Gud själv som aldrig överger oss. Att vi övar på oss. Att vi övar oss på att inte överge varandra. För alla kanske inte får den här kraften som den kananeiska kvinnan som gör allt. Då kan det vara bra om man är 2, eller 3, eller 7. Så löser man det man kämpar med tillsammans. Att man vill varandra väl. Tillsammans får vi kämpa.
mina ögon så att jag ser människors allra djupaste nöd. Rör vid mina händer så att jag kan ge mat åt de hungriga. Rör vid mitt hjärta så att det kan värma det förtvivlade. Ge mig ett öppet sinnelag så att jag kan välkomna främlingar. Lär mig att dela mina ägodelar så att jag kan klä det nakna. Ge mig ömheten som medlidandets gåva så att jag kan känna omsorg om den sjuke. Hjälp oss förstå att när vi delar vår oro och kärlek, vår fattigdom och vårt överflöd, tar vi del i din gudomliga närvaro ibland oss. Amen. Välsignelsen från Saras och Abrahams Gud. Välsignelsen från Jesus Kristus, född av kvinnan Maria. Välsignelsen från den heliga anden som vakar över oss som en mor över sina barn. Den välsignelsen vare med oss alla.